Gudarin ångad vetenskapsman. Naturen är inte blott själviskhet och grymhet. Naturen skapar sommar, liv och medvetande. Han upplever allt djuren lider. Så inte är det val av grymhet som han låter savannen samt i lop fly åt fel håll. Antilopen springer och fäktar av rädsla, men dess ande är skör och offrande kärlek. Så lejonungarna får sin föda till slut. Och inte är det själviskhet blott, att oftast är det det starkaste lejonet som kröner en flock. Nej, hör på hans röst och se att flocken är så ståtlig och fredad som den kan vara. Om inte lejon honar, då skulle döda några lejonungar. Skulle det väl snart finnas för många lejon i naturen? Ja, allt som sker i naturen är bra för naturen. Och djur är oskyldiga, för de har inte förstånd nog att ha moraliska skyldigheter. Ja, Gud är så god att han i alla tider har axlat all världens smärta. För att liv må finnas och för att människan får se att Guds och Kristi självuppoffrande kärlek för alltid varar och att synd alltid